Ännu en gång välkommen till Ljudboksklubben. Den här veckan så är vi hemma hos mig i Upplands Väsby. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida så har jag författaren, min bloggkollega och till lika namn Peter Westberg. Skönt att vara här till som lite omväxling. Som omväxling. Det är lite grann som att vara på bortaplan fast man är hemma. Men det är väl inte fel. Nej, vi sitter här och väntar på en gäst. Ja. Snart på lite även med. Så är det. Glöm inte att följa oss på sociala medier. Vi finns på Instagram och på Facebook. Och alla avsnitt ligger på Spotify, YouTube och iTunes. Ja, följ oss gärna där också. Då kör vi igång. Veckans gäst är journalist och författare och har även skrivit manus för film. Han romandebuterade 2020 och med den bokserien så har han fått väldigt stor uppmärksamhet. Varmt och välkommen till Ljudboksklubben, Johan Brännström. Tack, kul att vara här. Ja, kul att ha dig här. Välkommen till Upplands Väsby som du hade lite kopplingar till. Har du konstaterat innan vi satte igång kameran? Exakt, jag bodde här några år när jag var liten och gick i lekis här som det heter då. Ja. Till första klass. Så att, jag har inte så mycket minnen av det. Men det känns kul att vara tillbaka. Så jag tror inte jag har varit här sedan dess. Jag har nog till bil. Alla någon gång. Världen är inte större än så. Nej. Så är det. Så vi har ett antal frågor som vi tänkte ställa till dig. Så vi drar väl igång. Och den första frågan som vi brukar ha med handlar om en bok som har betytt lite extra för dig. Mm. Alltså det är jättesvårt tycker jag att koka ner till en enda bok. Om det är okej så kan jag ta några som jag har betytt mycket för mig. Och om man ser till klassiker så är det väl en bok som jag läste för inte så länge sedan som var en omvälvande läsupplevelse för mig. Det var Den store Gatsby. Den tyckte jag var helt makalöst skriven. Så finns en kultklassiker som jag aldrig glömmer. Efter jag hade läst den, en bok som heter Tärningsspelaren. Jag vet inte om ni känner till det. Luke Reinhardt, ett författare som var psykiatriker. Och den handlar om en psykiatriker som bestämmer sig för att spela tärning med sitt liv. Ah. Och låter tärningen bestämma vilken han ska göra. Ja. Han har 6 olika alternativ. Och det kan ju inte annat än gå fel. Ja, rätt. Det är en ganska kontroversiell kultklassiker idag. För den har liksom fått kritik för vissa delar, men jag har inte läst den sedan dess och jag tycker den var en fantastisk, oförglömlig bok. Och den tredje är faktiskt Sagan om ringen, märkligt nog. Det kanske inte är så nära. Den tror jag vi har haft uppe förut. Någon. Ja, därför att jag skrev en uppsats om den i gymnasiet och innan dess ville jag bli serietecknare och höll på mycket med sånt. Men då hade jag en fantastisk lärarinna, svenska lärarinna, som var väldigt inspirerande och fick mig att byta lite kurs mot skrivande och upptäcka språket och sådär. Och då skrev jag en uppsats om tolken som jag fick en 5 på då som var högst betyg. Och sen blev jag då börja gå till skrivande hållet istället. Så den har betytt väldigt mycket för mig även om jag inte har skrivit fantasy själv. Så. Men det är väl en... Det är väl en sån bok, alltså att den kommer upp ofta är ju inte konstigt med tanke på att det är en... Nej. Det där kan vi liksom prata om ett verk. Ja, det är ett monumentalt verk. Ja. Den kräver sitt engagemang och så. Jag har till och med läst dem 2 gånger alla de böckerna. Inför, en gång före uppsatsen, en gång efter. Där ser man. Om vi går in på... Nu har vi pratat om själva böckerna. Om vi går in på favoritförfattare, hur ser det ut på den fronten? Ja, om man ser till genrer som är lite närmare mig, deckare och så är det ju... Jag började älska de här hårdkokta mästarna. Raymond Chandler till exempel var ju en fantastisk upplevelse. Jag läste också honom på engelska för jag tycker att mycket har gått förlorat i översättningen. Mm. Mycket av den humor och glimten i ögat han hade i böckerna i svenska översättningen blir ofta bara hårdkokt. Mm. Men i original så finns det formuleringar som skrattar så, högt åt. Så han var, och sen jag läste, gillade väldigt mycket Elmore Leonard som också är i den skolan, Get Shorty och andra böcker som han filmatiserat. Han hade också väldigt färgstarka böcker med färgstarka karaktärer och så.
Så det är väl några författare som har berört mig väldigt mycket. Så har vi Sjöwall Wahlöö förklart, såklart. Går inte att kringgå dem. De var ju också en upplevelse. Och jag älskar väldigt mycket Jo Nesbø. Också författare kommer upp säkert. Ja, han är fantastisk så tillvida att han, det som vi har haft uppe tidigare, att han har alla klyschorna och ändå så sticker han ut. Ja. Det är faktiskt, det är imponerande, därför att det är försupen snut, det är kraschade äktenskap, det är, liksom, det är allt, hela liksom... Cyberintressanta seriemördare. Ja, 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 absolut, men ändå så sticker han ut. Jo, men det är språket och tonen. Och ja. Han är en mästare på det han gör, helt klart. Sen var jag väldigt förtjust i Karin Fossum länge. Mm. Jag läste många av hennes böcker. Jag läste henne senast också. Så att, har det kommit någon på senare år? Ja, hon släppte nu i år faktiskt. Okay. Nu kommer jag att titta på, men... Nu är det nog en 10-15 år sedan. Ja, men... hon släppte en väldigt bra bok som är någon slags avslutning på den här Konrad, man är ute i hennes konsol. Ja, vad heter han? Konrad. Så det ska vara den tydligen sista boken. Jaha. Läs den. Den åker upp på listan. Ja, absolut. Ja, nej, hon var väldigt tidig i den genren. Mm. Psykologiskt. Ja. Ja. Hon kan ju gräva under skinnet på gärningsmän på ett väldigt sätt som går rakt in. Ja. Så få klarar av. Väldigt psykologiskt insiktsfulla, tycker jag. Mm. Så att, det får vi kolla. Där har vi fått ett antal bra boktips och tips på författare. Och vi var inne på det i introt. Du romandebuterade för inte jättelänge sedan, men du blev ju manusförfattare långt innan dess. Film och en tv-serie. Ja, precis. Det var väl film jag drogs åt först. Mm. Sen hade vi väl... Jag skrev redan... Jag pluggade bland filmvetenskap. Och då var det med lite inriktning att jag ville skriva film själv och jobba med det. Mm. Så skrev jag ett manus som heter Noahs ark, som handlade om en mamma vars dotter blir indragen i en sekt. Som Sandrews visade lite intresse. Jag hade haft möte med hon, Katinka Farago, som legendarisk producent. Hon jobbade med Bergman och sådär. Mm. Som var intresserad av det. Men det blev tyvärr ingenting av den. Och så skrev jag ett annat manus som heter Nide, som Sonettfilm nappade på. Och utvecklade några versioner, så blev det ingenting av den heller. Träffade jag då Johannes Pinter, som vi gjorde då Sleepwalker tillsammans. Just det. Du skrev, han regisserade. Ja, det började med att vi jobbade på en gemensam tidning, Scandinavian Film och Video, som skribenter. Och vi ville lära känna varandra den vägen. Så startade vi ett företag tillsammans som heter Final Cut, där vi klippte trailers och klippte ner. Då fanns det ju något som hette Statens biografbyrå, censuren, som gjorde att även på video fanns det en viss kontroll, så det gjorde att en del ville trimma sina filmer innan de släppte dem på video för att inte råka ut. Då kunde man efterhandsanmälas nämligen om man hade en för våldsam film. Okay. Så då trimmades en del filmer lite snyggt så för att ta bort vissa våldsamma delar. Och det jobbet gjorde vi då. Men för att komma till frågan, så hade vi jobbat på lite filmidéer ihop, och då gjorde Johannes klippte en trailer åt en norsk producent som heter Jon M. Jakobsen, som är väldigt stor i Skandinavien. Han har producerat Vägvisaren, en norsk thriller som blev Oscar-nominerad. Han frågade då Johannes efter ett jobb om han hade några bra idéer. Och då kom vi att tänka på en gammal idé som vi hade haft sedan några år tillbaka, om en man som vaknar upp badande i blod i sin egen säng och familjen är borta. Och han upptäcker att han då går i sömnen. Då tänkte vi att det här kanske vi kan utveckla till en långfilm. Så vi pitchade, bara liksom skissa på ett synopsis till en långfilm, och fick väl ihop några sidor. Och så pitchade vi det för Jon, och han nappade direkt, tyckte han var en jättekul idé. Lågbudget film, tyckte han. Så fick han Svensk Filmindustri och skjuta till hälften av budgeten på 5 miljoner för distribution. Och då pratar vi millennieskiftet. Ja, precis. Den släpptes år 2000, så vi höll på några år före det, kan man säga. Men själva idén kom vi på ganska långt innan, på 90-talet någonstans. Så vi räknade ut från idé till färdig film, i premiär gick det typ 9 år. Och så ibland tar det lite tid att få en film gjord.
Men den gick ju, i Sverige gick den väl ganska spårlöst förbi. Såg så 30 000, ingen jättehit. Väldigt blandade recensioner. Men Jon sålde också rättigheterna till USA, till en amerikansk producent, Mark Johnson, som bland annat Rain Man och en massa storfilmer, Breaking Bad också. Och han var inne och utvecklade manus och fick flera stjärnor och var intresserad av Denzel Washington, Richard Gere bland annat. Men det blev ingenting av den då. Så att den föll lite i glömska då. Ja. Men du la ut lite grann om den. Att, ja. Att det hade blåst in lite nytt liv i den. Ja, det roliga med den att den... År senare. På något sätt så har den inte fallit i glömska i USA. Den har, jag vet inte hur de får nys om den. Men det kanske är någon slags development hell där det ligger oproducerade manus där den finns med. Men det då händer att producenter hör av sig, har hört av sig under åren då och då med förfrågningar kring rättigheterna. Men det har inte blivit så mycket mer än så. Men nu mejlade en producent som heter Brian Whitten till Johannes och skrev ett jättefint mejl om att han hade gillade filmen jättemycket, hade inte kunnat glömma den, och sen hade han förhört sig med rättigheterna, men visste inte riktigt vem som satt på rättigheterna, men han fått tag i Johannes mejladress. Och då visade sig att, då kollade vi med våran producent, då hade rättigheterna gått till oss då. Och då började vi förhandla med honom lite grann, så där. Sen var det lite tur fram och tillbaka, så tog det ett halvår ungefär. Så skrev vi på ett optionsavtal, vilket innebär då att han har rätt att söka finansiering, så att det är inte klart än. Men den ska ju, han har inte så att säga köpt rättigheterna än, men han har köpt förvärvat optionsrätten att göra det. Ska göra en film på det här. Så att det ska bli väldigt spännande att se vad som händer. Vi håller tummarna. Ja. Det är kul att det är så pass, eller en gammal liksom, att den ändå lever vidare på det sättet så långt efteråt. Ja, vi har själv pratat om det och undrat vad det beror på. Det kanske är någonting i idén som inte har gjorts på det sättet. Mm. Sömngång kanske inte har behandlats på det sättet. Ja, det är ju lite intressant också, för när du sa att den passerade ganska obemärkt för vi här. Jag kommer faktiskt inte ihåg när jag såg den, men det är nog minst 15 år sedan. Och det är ändå en sån film som jag kommer ihåg ganska väl. Sen kanske det hänger ihop med att liksom man är i samma bransch nu. Liksom jag vet vem Johannes är, jag vet vem du är och så vidare. Men den lever ändå lite kvar i minnet, tycker jag. Ja. Det är ju någonting speciellt. Ja, exakt. Den var ju... Ja, det kan vara, jag gissar att det har någonting med idén att göra själva. Mm. Att det här med sömngång fortfarande är lite ett mysterium. Mm. Man ännu inte riktigt vet vad det beror på att man kan göra saker i sömnen som man inte skulle kunna göra i vaket till. Det finns ju sådana fall. Det har ju till och med vår idén till Sleepwalker kom av ett riktigt fall. En notis som jag läste i en tidning om en man som heter Kenneth Parks i Kanada som satte sig i bilen i sömnen och åkte 2,5 mil. Och knivhögg sin svärfar till döds och svärmor, men hon klarar sig i sömnen, hävdar han. Och han hävdar att han inte var vaken. Och det gjorde att, oj, kan man göra sådana här saker i sömnen? Det hade vi inte, jag hade ingen aning om det. Och då pratade vi med sömnforskare inför när vi gjorde research. Och det visade sig att mycket är okänt och många av mekanismerna som triggar sömngång är inte helt liksom klarlagda. Det kan lägga någonting där i kanske. Mm. Ja. Men som sagt, idén föddes för då nästan över 30 år sedan. Ja. Och ändå så att om vi tittar på böcker idag så har ju de tyvärr en ganska kort brintid, väldigt många av dem. Så att en idé för 30 år sedan som blommar upp nu, den får man väl ändå, det måste finnas någonting i den som ändå... Ja, men jag tror på det här. En bra idé dör. Ja. Det är någonting, det har väl en lockelse. Om man hittar en infallsvinkel som ingen har gjort så kan det räcka länge, tror jag. Mm. Och det är faktiskt beviset på att den verkar som folk tycker att den funkar än. Så det är jättespännande. Ja. Det är lika häpen som någon annan. Ja, och om vi då tar ett stort kliv framåt då till när du faktiskt då började skriva och sen till slut då släppte Feber, som då är, det är ju då återigen då, det är ju ett liv på 20 år däremellan. Hur började vägen till att du faktiskt fick ut den boken? Hur såg den ut? Efter frågan. Ja, förstår jag.
är underfrågan, vad gjorde du däremellan? Vad fan har du gjort i 20 år? Vi undrar, jag ångrar. Jag har legat under en sten. Jag har ibland känns av, varför började jag inte skriva böcker tidigare? Nej, jag höll på att skriva filmmanus mycket och jobbade som journalist. Och filmmanus tog ju en hel del av tiden därför att vi remaken i Hollywood gjorde att vi fick manager där och agent, vilket gjorde att vi åkte över 2 gånger till Los Angeles och höll på i 4-5 år att skriva, jobba på manus och så, utvecklade som inte blev av så småningom. Det är jättesvårt att få en film gjord. Vi hade Jesper Gessgård här som också varit över och han berättade om hur många gånger, alltså så många gånger som han beskrev att manuset skrevs om, det kan liksom inte bli mycket kvar. Nej, det är så. Jag vet inte hur många versioner det finns av den första versionen då, Sleepwalker 1.0 i USA. Ja. Det skrevs ju ett gäng versioner. Så det vet man att det är väldigt många kockar på där också. Så. Sen är det att man lägger liksom den tiden och de pengarna på någonting som sen inte blir någonting av. Ja, men hur som helst så skrev jag, och sen var jag med och startade upp, eller blev tillfrågad att starta upp en filmmanusskola på nätet av ett företag som hade som affärsidé att ha digitala så distansutbildningar, olika former, tecknarskolor och sådär. Och jag startade då en filmmanusskola som heter filmmanusskolan.com, och den höll jag i många år vid sidan av och... sålde kurser då digitalt, så pluggar folk hemifrån och så får de feedback från mig digitalt. Och jag hade väl ett 100-tal elever där, så höll jag väl på att skriva lite, eller mindre och mindre kan man säga, filmmanus själv. Det blev lite så att man tappar orken efter ett tag också när det inte blir någonting. För filmmanus är ju speciellt på så vis att du skriver ett verk som inte har något värde i sig. En bok är ju ändå ett värde av att du har, även om det är outgivet, så har du faktiskt skrivit boken. Du har den i din byrålåda, du kan visa den för vänner, du läser den som den ser ut. Ett filmmanus är ju bara skiss till ett större bygge. Mm. Och har ju, det är ju bara filmnördar som tycker det är kul att läsa ett filmmanus. Ja. Alltså det är ingen rolig form att läsa i. Men ja, ni har ju sett att du vet hur filmmanus ser ut. Och det är ju ganska torftig form. Interiör, exteriör, dialog, samma form och... väldigt kargt skrivet, så det är inte ingen rolig läsning egentligen. Nej, det är det inte. Det är ens eget filmmanus. Ja, precis. Ja, nej, så jag höll på med det. Sen jobbade jag som journalist i många år och så jobbade jag på TT Nyhetsbyrån i 7 år. Och så började på Eventera. För några år sedan. Men dessutom, ja, hur jag började skriva böcker. Men alltså de bitarna, både filmbiten men även journalist och TT-jobb och sånt där, måste ju ändå vara en ganska bra bakgrund till att skriva spänningsromaner som ändå handlar om en nutid. Det kan man väl absolut skriva under på. Jag har ju dels journalistiken då, som jag har gett mig väldigt mycket erfarenhet i. Jag har en ganska journalistisk metodik när jag förbereder böckerna. Jag gör mycket research, intervjuar folk, kollar fakta och sådär. Och så intresserar mig för samhällsaktuella frågor någonstans. Jag blir inspirerad av ämnen som jag inte sett behandlade i böcker förut. Men sen är det ju även som filmmålsförfattare har man ju såklart en fördel med dramaturgin i ryggraden och sådär. Så jag använder ju en del av, det är väl därför en del jag har fått höra att mina böcker är ganska filmiska. Det är väl delvis beroende på språket och sen delvis beroende på, vi kanske har ett starkare visuellt berättande. Sen har den ju en klassisk dramaturgi kanske mer än i ryggen som jag inte kommer ifrån, som jag tycker är kul. Jag bygger upp spänningen, konfliktupptrappningen på klassiskt sätt egentligen. Sen får man gilla det eller inte. Det är sånt jag gillar själv att läsa. Jag skriver sådana böcker som jag själv tycker om att läsa. Men tänker du i bilden när du skriver? Ja och nej. Alltså jag försöker ju skriva mer litterärt. Jag lär mig ju allt eftersom, för det är ju min skola. Jag har inte gått någon litterär skrivskola innan jag skrev Feber. Det var mitt första manus, mitt första bokmanus, och det skrev jag bara på utifrån det jag hade lärt mig om berättande, storytelling och så. Sen vill man ju lära sig mer för varje bok. Så jag försöker ju skriva mer och mer litterärt och mer inifrån. Alltså
Filmmanus är tvärtom litterärt skriven. Det är ju utifrån och in. Du ska hitta en bild som blir en metafor för ett inre liv eller så. Mm. Medan böcker är ju inifrån och ut. Du ska gestalta ett inre liv. Mm. Det är en helt annan process. Helt annat styrsätt. Mm. Och det är det jag försöker lära mig vara in med mer och mer i mer jag skriver. Så att, så jag hoppas bli riktig författare då. Du är på god väg. Ja, tack. Några böcker till bara. Böcker till. Ja. Men ja, fortsätt. Du har ju haft väldigt stora framgångar med, alltså Feber gick ju, känns som det gick väldigt bra, mycket mycket bra recensioner och så vidare. Jag gillar den. Ja, jättebra. Tack. Ja, nej, men den gick jättebra. Den jag skickade ut manuset till ett gäng olika förlag om ni vill ha. Hur den kom till, ett 20-tal förlag som alla andra. Första manuset så hörde jag ingenting så många, det tog månader när jag fick. Jag fick i sig ganska tidigt ett erbjudande om ljudbok och e-bok bara. Men då bad jag få vänta med det. Jag ville ändå få lite fler svar och kände att drömmen är att ge ut en bok så först, i första hand då, såklart. Och då kom det in ungefär tre förlag till som var intresserade. Och då var bara två var jätteintresserade, så då fick de, då blev det lite lätt budgivning och så valde jag Ordfront. Och sen fick jag ju då före Feber gavs ut, de trodde på det så starkt, så jag fick ett treboksavtal redan innan den kom ut. Och det utökades då till ett femboksavtal när den hade kommit ut och gick bra då, så kände de att de ville knyta upp mig och sen långsiktigt, trodde på mig långsiktigt, vilket är väldigt ynnest av ett förlag i ryggen. Så det tror på en så starkt. Sen gick ju den väldigt bra, det gjorde det absolut. Men det var ju lite mera word of mouth, att det blev en snackis. Vi hade inga stora reklamkampanjer i ryggen och så, utan den blev ju lite snackis, speciellt som ljudbok. Ja, ja, absolut. Nej, men jag tyckte att den stack ut. Den hade en nerv i sig som verkligen högg tag i. Okay. Och som sagt med lilla flickan som... Ja, kul att höra. Jo, men det är väl liksom, det bygger på ens egen värsta mardröm någonstans. Ja. Jag fick ju idén när min dotter var 12. Ja. Och insåg att hon skulle behöva lämna henne ensam. Ja. Hemma om hon blev sjuk, för att man måste behöva sjukintyg och sådär. Och så triggade väl det igång, så vad var det värsta som skulle hända? De nojiga föräldrarna och sådär, jo, men hon skulle kunna hamna. Hon sitter och surfar på Darknet. Ja. Vilket är som att hamna med sitt nålsöga egentligen. Men möjligheten finns. Ja. Om man har riktigt otur. Ja, ja. Har i det här, absolut, fallet. Och blir liksom, ja, groomad. Ja. Och, nej, så men, skulle hon ju kunna bli offer för en väldigt illvillig, ondskefull. Ja, för det är ju det som är. Det är ju det. Ja. Det finns en... Och som sagt, det är hugget tag igen. Som förälder så... Ja, det är kul att höra. Det är jätteroligt att höra. Men den gick ju jättebra. Men den gick bra på bok också. För vi hade som tur att vi fick en fantastisk recension i Nyhetsmorgon av Jenny Lind samma dag som den släpptes som bok. Den släpptes på ljud först några veckor. Mm. Eller en månad innan. Och så satt hon och höjde den till skyarna i Nyhetsmorgon. Så det blev ju sådär. Oj, vilken fantastisk. Ja, men det är sådär på... Ja, ja, nej, men... Ja, men det är helt enastående. Då gick den ju upp direkt på topplistorna på Adlibris också. Så den gick ju väldigt bra såklart, absolut. De andra böckerna är också gått bra, men kanske inte i samma nivå. Men själva serien har fått ett uppsving för varje bok. Det har verkligen blivit känt att den följarskaran har ökat. Eller läsarna har ökat och fått upp ögonen för Mikaela Sköld-serien mer och mer. Ja. Och det känns jätteroligt. Ja. Så alltså det har gått jättebra. Jag är verkligen bortskämd. Jag känner mig verkligen lyxigt att det var så pass bra. Det ska du göra. Ja. Apropå Mikaela Sköld-serien så är vi precis framme och kommer alldeles i farorna få en ny som heter Splitter. Yes. Låt höra, vad är det för bok? Vad handlar den om? Ja, vad är det för bok vet vi nog, men vad... Ja, den tar faktiskt vid i när den här slutar, exakt. Det är i slutet på det här utredningen, förundersökningen om det här massmordet i Solberga. Så han knyta ihop den. I hyreshuset som... Vad sa du? Ja, i hyreshuset som... Precis. Och då... I sluttampen av förundersökningen håller de på att sy ihop så mycket bevis som möjligt mot de inblandade. Och i
en app som många kriminella använder som har avkrypterats i en stor internationell räd och upptäcker, förutom att de kopplar då flera inblandade i det här fallet, upptäcker Stefan då, Jelinek som är kommissarien då i böckerna, upptäcker att den här vapenhandlaren de har spanat på har någon annan affär på gång. Och han börjar misstänka att det är någon terrorgrupp som planerar någon form av mål, dåd mot något mål. Och så småningom uppdagar han att det är ett stort mediehus och nyhetsbyrån som Michaela har jobbat på tidigare. Mm. Och han har ganska goda misstankar men inte konkreta. Det gör att Säpo säger till dem att vi fortsätter bedriva det här som en polisutredning. Vi kliver in när ni har någon konkret misstänkt eller det. Så deras bästa möjlighet att ta reda, det finns nämligen, de misstänker att det finns en anställd, den här gruppen har en anställd på insidan som jobbar på nyhetsbyrån som hjälper ett kodnamn och Libra heter han. Och deras bästa chans att ta reda på vem han är och leda dem till terrorgruppen, det är att låta Michaela återvända till nyhetsbyrån som journalist. Hon låtsas säga upp sig på, hon jobbar ju numera på underrättelsetjänsten på polisen, blev värvad dit. Och nu återvänder hon som journalist, fast inte på riktigt. Utan egentligen för att spana efter det här Libra. Ja. Precis, undercover-journalist kan man säga. Så hon ska ju både återkomma, hon låtsas inför sina tidigare arbetskollegor och sin familj till och med att hon har slutat som journalist. Och hon inser väl att det är så pass viktigt att hon är beredd att offra då dubbelspelet som det innebär. Så det tycker jag, det är själva upplägget då. Så det handlar ju mycket om spaningarna efter och det ökade hotet från den här terrorgruppen då. Som, spännande. Men det handlar väldigt mycket om ett ämne som är inte så att skildrat också. Det är ju det här kriget mot medierna och desinformation och det här som pågår just nu. Men, och det blev ju ännu mer aktuellt i samband med Ukraina-kriget. Så det kände jag att det här måste man ta ett grepp på. Hur media är under attack ständigt. Ja, vi kan dra paralleller mot USA också. Ja. Där som sagt, det fria ordet är hotat. Det är ju det som Trump och när det har tagit in någon slags fake news-mentalitet som har spridits i Sverige. Ja. Journalister och rugby det här från SD och saker. Alltså, samma argumentation och den bör man nog hålla ögonen på för den är läskig. Mm. Det är därför jag har skrivit den här boken. Ja. Jag kände att det här måste någon sätta fingret på nu. Ja. Mm. Jag hade egentligen tänkt att ta en paus och skriva en annan bok före den här, men det var så angeläget kände det här ämnet, speciellt i samband med Ukraina-kriget, att jag kände att det här måste skrivas nu. När det fortfarande är aktuellt. Tyvärr kommer det väl fortsätta bli ännu mer aktuellt. Men... ja, men det är ett inlägg i debatten att vara först på vagnen också. Ja, det vet man inte om man alltid är. Jag trodde ju att jag var det med feber med Darknet och det här. Men det visste att jag, Anders Roslund, höll på att skriva en bok exakt samtidigt. Så släpptes en räcka före min såna där grejer. Så när jag släppte röd signal kom det någon bok som heter Tunnelbarnenboren då, lite före mig. Så man tror, det går aldrig. Det finns en viss typ av idéer som är i omlopp under samma period, känns det som. Ja, och det är väl det alltså, då är vi tillbaka till det är ju fortfarande en story och den måste ju liksom ha sitt eget stopp på egen även de andra. Och i vissa fall så kan ju liknande idéer ändå liksom föda och se till att det liksom tas framåt ändå. Så att jag tror inte att man... Ja, men det är ju flera böcker som har kretsat kring terrordåd som har varit aktuella. Det kom Flykt. Det var jättebra, fantastiskt bra bok. Veronica Palm, jag tror väl. Nej, det heter Emmy Balt. Ja, men... Veronica Palm också. Det stämmer. Och det är väl någonting som är omlopp just nu, kanske. Ja. Så att, men det får man ju... Så är det, mitt koncept med feber var inte unikt heller. Det är ett barn som försvinner. Det har ju skrivits i hundratals deckare. Så det handlar väl om hur man tacklar det. Man har en egen infallsvinkel. Och det tror jag att vi alla kanske har. Ja. Som skriver om den typen av dåd. Och min bok handlar kanske inte så mycket om själva dådet. Den leder upp mot det så att säga. Förspelet och jakten på den här mystiska terrorgruppen. Mm. Men som sagt, framförallt den nya boken då bottnar ju en hel del i journalistik och det som du faktiskt jobbar med när du inte skriver böcker.
Vilket också är ju en intressant del. Det är UNT i Uppsala som är arbetsplatsen. Sen 2 år tillbaka. Ja. Absolut, jag jobbar ju, jag är inte skrivande journalist, jag är ju sidplanerare. Då. Mm. Vilket då är man en slags kombination av redaktör och redigerare. Yep. Vi är en grupp som heter Print som bestämmer egentligen hur tidningen ska se ut och den ska innehålla. Och hur stora olika artiklar ska bli. Så vi bestämmer helt. Tack för framsidan. Vad sa du? Tack för framsidan. Ja, det var det som gjorde att alla här som min kollega. Så att jag håller mig borta från sådana. Ja. Mig själv, jag har ju själv varit några gånger. Då säger jag bara till mina kollegor. Ja, ni gör det här som ni vill. Liksom. Ja, kanske inte. Gör det här så stort som ni kan, säger. Så blir det extra. Men skriver vi faktiskt större. Det är ju bra. Du fick ju ettan och en helsida. Jag fick bara nästan en helsida. Så du ser det. Vi utgår ju från intresse, så att säga. Du har ju helt klart en intressant bok med jättekul backstory och där ämne. Så det är klart att det är jätteintressant. Jag skulle nog också välja det som sidplanerare. Men du fick vara med också. Ja. Precis, jag fick vara med. Nej, men jag är sidplanerare och då gör vi hela tidningen, så att säga. Mm. Och från varje dag gör vi en ny tidning, så att säga, och planerar lite långsiktigt också. Så att, och det tycker jag är jättekul. Det är verkligen det är ett stort ansvar. Vi har helt tidningen i våra händer, så att säga. Hur den blir får vi välja själva. Så, att, så det är kul. Spännande. Ja. Det kanske är oförskämt att fråga vad som händer framåt när du precis ska släppa en ny bok. Men jag har lärt mig att nästan alla författare ligger liksom ett steg före. Själv, alltså, jobbet med Splitter är ju gjort sedan tid tillbaka. Så att det har ju gått en tid sedan du satte sista punkten och sen kommer det en massa annat arbete runt omkring. Men jag gissar på att det finns någonting annat. Ja då, man måste nog ligga ganska långt fram. Om man ska dessutom släppa en bok per år så är det ju, det gäller att ligga lite före. Så jag har vid sidan av gjort mycket research inför bok 5. Mm. Så att, så den är ju startgroparna, så den tänkte jag börja skriva så fort. Du nämnde att du hade påbörjat den lite innan du lät Splitter gå före. Ja, alltså idén fanns ju klar, men den bygger på, jag tror inte jag började på den före, för den hänger ihop med Splitter också, den tar vid där den slutar, kan man säga. Så, men den kräver ju också lite research som jag har då gjort grundarbete till, tycker jag nu, så nu är jag nog redo att sätta igång med den. Jag vill bara bli av med allting helt och hållet och sådär, och Splitter, och känna att man kan fokusera framåt. Så det är väl det som står här näst. Att, då tecknar vi in en Mikaela Sköld nästa år också. Ja. I kalendern. Men åter till det här med film. Jag som filmnörd är inte separerad naturligtvis. Skriver du, jobbar du någonting med film i dagsläget, filmmanus, eller har du lämnat det helt? Inte mycket. Jag hade egentligen lämnat det helt bakom mig, men så kom ju den här förbannade filmen och den biten han hela tiden. Så jag blir inte så intressant. Den fortsätter leva. Jag hade egentligen släppt filmen och skrivit för att jag ville fokusera på bokskrivande. Har man ett heltidsjobb, du hinner skriva en bok per år vid sidan av det är väl vad man hinner. Men samtidigt så är ju inte jag främmande för om det dyker upp en erbjudande eller möjlighet att skriva som passar in tidsmässigt, så skulle jag absolut kunna tänka mig det nu. Sen beror det ju naturligtvis på situationen. Nu är jag jobbar heltid, men man vet ju inte framöver om man är heltidsförfattare och så. Någon gång kanske då har man kanske större möjligheter att ta sig sidouppdrag. Men jag har ju tyvärr, det finns ju bara 24 timmar per dygn som du säkert känner till. Så är det. Åtta av dem går ju till arbete och sen försöker man skriva en bok per år. En intressant fråga. Om det skulle bli aktuellt med filmatisering utav Mikaela Sköld-serien, skulle du vilja skriva manus själv eller skulle du vilja att någon annan gjorde det? Yes, precis. Jag skulle i alla fall ge mig på det först. Och igen, för jag tror ändå att jag har ganska
bra koll. Många författare som inte skrivit filmmanus, de skriver ju, om de försöker skriva filmmanus själv så kan det ändå att det blir lite, lite för litterärt. Jag kan ju filmmanusformen och vet hur den funkar, så jag skulle nog kunna bortse och kill my darling så att säga, vad som är, se krass på vad som är viktigt för filmen eller serien mot i förhållande till boken. Så där tror jag nog att jag skulle kunna göra ett ganska bra jobb. Så att, så du får de paketet med idén och manusförfattare. Det finns ett guldpaket som ligger hemma. Ja, precis. Nej, men det är klart att jag skulle vilja ha med, för att jag känner ju, jag kan ju den uppbyggnaden också, spänningsuppbyggnaden också, tycker jag, som funkar bra på film också. Så det hoppas jag. Man skulle i alla fall få en första chans. Sen får ju man räkna med att kanske någon annan sätts på som skriver om det också. Det är inte... Absolut. Så är det ibland. Det är bara intressant att tänka. Det tycker jag absolut. Ja, det har ju varit några produktionsbolag och nosat på det och frågat. Så det är klart en dröm att det skulle hända. Det vore ju fantastiskt. Det är jätteroligt. Men vi hoppar vidare till min nästan favoritfråga, säger jag. Någonting som folk generellt inte vet om Johan Brännström. Du har ju redan förvarnat om att du skulle kunna sitta babbla om det här en halvtimme. Så det är bara, vi kör igång. Ja, det känns som att jag har gjort så himla mycket på vägen. Provat så mycket, många olika roliga saker. Jag började ju skriva, om man tar från början, när jag gick i gymnasiet själv, så gjorde jag faktiskt ett av, vad jag har fått veta nu är det första hårdrockfanzinet i Sverige som såg ut sådär. Hette Feedback, gjorde jag på min pappas jobb och stämplade ihop, tryckte sidorna. Jätteprimitivt. Det är väldigt roligt. Jag fick höra via en sajt som har kartlägger fanzines, alltså tydligen var den första i Sverige. Det hade ingen aning om. Men nu pratar vi 80-tal. Ja, precis. Och sen hade jag ett filmprogram också på TV6 med ett tag. Som jag var programledare för. Så jag har provat väldigt många olika saker. Sen har jag, före pandemin var jag, höll på som trubadur en del, så det var också en sån här grej som jag tyckte var. Många strängar på lyran. Ja, så det var också alltså, jag har verkligen provat många olika kul saker, tycker jag, som är det verkligen. Vi är ju en ljudbokspodd och en ljudboksklubb. Lyssnar du själv på ljudböcker? Det gör jag, absolut. Jag läser väl kanske till 75%, men 25% jag försöker ha någon ljudbok att göra någon då och då och lyssna. Det är ändå, man hinner ändå med mer i att man kan lyssna medan man gör andra saker. Så speciellt på somrarna är det väldigt skönt att lyssna på ljudbok, kan jag tycka. Så jag försöker hålla mig ajour också med ljudboksinläsare och andra böcker och så. Så att, jag lyssnar hyfsat mycket. Och på tal om inläsare, har vi några favoriter? Ja, jag är ju väldigt förtjust i min Gunilla Leining. Nej, men det är ju ingen slump att hon var favorit. Så en av favoriterna som jag... Hon har ju en väldigt skön röst, en behaglig röst. Nu ska ju hon rollen tas över då av Sofia Berntsson. För att Gunilla var väldigt fullbokad och vi var ute kanske lite sent, och hon har ju lite liknande röst, ganska mjuk och jag föll väldigt mycket för Sofia. Jag tyckte hon har väldigt skön och väldigt nyansrik också, väldigt skön röst. Jag känner mig väldigt opartiskt, men hon är ju min absoluta favorit. Återigen till en författare som tar upp sina egna inläsare. Nej, men jag gillar väl den här lite mer naturalistiska skolan. Jag tyckte ju om Alexandra Rappaport och Eva Röse är ju väl två enda skådespelerskor som läser väldigt bra. De läser ju repliker väldigt bra också. Jag har lite svårare för den här Dramatenskolan av inläsare Stefan Sauk och Katarina Jävelöv. De är duktiga och så, men det är inte riktigt min stil. Jag tycker att det blir lite... Nej, och det är lite med vilken bok det är att göra också. Alltså, jag tror det, och som sagt, men just det att om du har en kvinnlig huvudperson så är ju det ju lättare med en kvinnlig uppläsare och tvärtom. Ja, precis. Det är ju så.
För det är ju ändå på något sätt det man knyter an till. Alltså det, sen finns det en massa andra karaktärer och det är klart att du inte kan byta uppläsare för att du byter perspektiv. Men merparten är ju ur huvudpersonens perspektiv eller sätt. Att, så är det ju. Så att, det är klart, hade jag haft en manlig huvudkaraktär hade man kanske tänkt. Ja, men jag tror att det ändå är. Så. Men nu har jag ju så att säga. Och jag, det var rätt intressant när vi visste att Gunilla Leining inte kunde göra Splitter, så fick, då hade ju förlaget några förslag och då lyssnade jag på alla dem och lyssnade även på egna. Mm. Och då gick jag helt efter lite grann i eget huvud där, kände att men Sofia, henne vill jag lyssna mer på. Sen bara jag lyssnade lite grann och kände bara, nej men henne kan jag lyssna en hel bok på. Men då kommer vi till det här med förbjudna, nämligen att byta uppläsare mitt i serien. Ja. Det händer då och då, men det kan nu utlösa ett ramaskri. Det tror jag faktiskt inte. Jag tror ändå att de är ganska lika, plus att de båda är väldigt duktiga. Gunilla är ju en klass för sig vad gäller popularitet, men de är ju ändå väldigt populära båda två. Ja. För att det är en annan sak om man byter. Alltså det är ju två inläsare som ändå låter ganska olika, så det känns som två olika bokserier. Men jag går ju bara utifrån vad jag tycker. Är hon trovärdig som Mikaela, känner jag? Hon är 46 år, det får inte vara någon som låter för ung eller någon som låter för gammal, utan funkar hon i den karaktärsrollen? Och då kände jag att hon definitivt finner det. Och även om hon nog är yngre, tror jag, Sofia, så är det ändå, ja men det här köper. Och jag tror inte att det är så far, jag tror inte att det är något problem att byta inläsare när man har en serie som redan är etablerad. Nej. Jag tror och hoppas att folk kommer att acceptera henne och ta emot. Men som sagt, diskussioner i ljudboksgrupper på nätet, det som det diskuteras mest är inläsare. Och det är ett hett ämne när man byter i. Vad har varit tidigare reaktioner på? Men alltså, en av de stora debatterna var ju när Dag Görlund läste in sin egen senaste... Sippade Stefan Sauk för att läsa in själv. Ja, det var ju ramaskri är väl ett bra ord, för det var väldigt många som hade synpunkter. Det är väldigt tydligt att man kollade på betygen på Storytelling, utan medelbetyget på den senaste låg på typ 3,1, det var i början, och de andra låg på typ 4. Det var väldigt, som sagt, är det någon som har bytt mellan två olika andra uppläsare, inte sig själv, någon annan ställer? Det finns det ganska bra. Alltså det är inte så bra. Nej, jag undrar, är de här? För det, vi hade Maria Eriksson som hade bytt tre gånger. Ja, visst. Och jag var precis klar med Silla och Rolf Börjelins serie om Stilton. De har bytt tre gånger. De har också på 8 böcker. Så det är ju bara... Och de har också bytt mellan manliga och kvinnliga. Ja. Mm. Så att, jag tror Gunilla var jätteinstrumental i succén också med Feber. Att hon var jätteviktig, att hon gjorde så ett bra jobb och var etablerad. Ja, absolut. Och lyfte den till en publik som jag annars kanske inte hade nått. Så jag är väldigt tacksam. Ja. Men så tror jag ändå att när serien när det har kommit ut 4 böcker, att man också ser kanske Mikaela Sköld på det. Ja, och eller mitt. Absolut. Att man väljer den där för att man har följt serien. Mm, absolut. Ja. Så jag tror ändå det är skillnad. Om jag hade bytt efter bok 2 och bok 1 redan, då hade det kunnat vara. Men jag vet att förlaget förhörde sig lite grann kring det här innan vi bytte, om det skulle vara ett problem. Och, som sagt. De signaler de fick var att det inte var. Jag tror inte att det kommer vara det. Men det är ändå intressant att diskutera det. Så får vi... Däremot tänkte jag själv läsa en bok 5. Vi bryter nu. innan du har den idén vidare, så ska vi ta och tacka för pratstunden och bjuda dig på en massarin. Tacka. Varsågod. Härligt. Så med det så tackar vi för er som har varit med och tittat, och vi tänkte ta en fika och äta massarin. Som sagt, hur var det här? Ja, det är samma. Kul att vara här.